Jag är helt bajsnöd i snuff, förlåt mig var, det kommer snart komma bajs om vi inte slutar. Jag bajsar ner mig, det kommer snart komma en sex eller något. Men köra ifrån era jävla förlorare! Ja, vad ska vi köra för ett böj? Ja, vi kör flask GT, det är väl en, vad jag vet, är det en Honda Civic med vinge va? Ja, det ser ut som en... Fast and Furious. Ser ut som en Ford. Är det en eskort med vinge bak i till? Ja, det vet jag inte. Alltså Jakobs karaktär, jävlar vad han ser ut som en... Bara en figur. Det ser jag väl se ut när jag blir gammal. En und man ser något som bara grrr. När blir man gammal, Jakob? Det är man väl. Jag känner det nu när man ska bli 32. Känner det knäna efter grann? Ja, men... 32 är en sån ålder. Nej! Koffe! Du svängde in framför mig. Här skulle man... Ja, vi ska hitta din lilla själva. Jag hade ju meningen. Men lolla, inte ta den bilen när vi ändå fick en... Så, då var det rejset förstört för mig. Vi gör en loop, mannen! Kör igenom här, Abba! Jävlar vad seg svart en bil! Vi ser oss fatt här. Vad fan hände där? Ja, men vad fan är detta för ett jävla biljävel? Helvete! Hallå, jag försöker komma runt här! Murphy, du sitter på fasten. Murphy? Ah! Oh, jag klarar mig. Helt omöjligt. Visst! Vad dog jag av där inne? Shit! Nej. No, please. Jag var framme vid slutet ju. Fy fan, du... Tvin turbo på denna. Han dricker bränsle som en annan. Det är ju en sån här bana. Ja, vi ska måttats. Fats är det fats. Aj! Sluta nu. Alltså jag hade sån jävla otur. Och det bara fortsätter det. Det enda vi hör är bara gibbel. Fuck! Yeah. Så ska jag gobbla min egen kuk här, alltså, om det fortsätter så här. Ja, men... gobbla nej, min ännu egen. Mindre än de andra, faktiskt. Suction on himself. Är det Uncle Gubsy? Gubb. Det är sånt jävla baksug i dasen, alltså. Bil nummer ett fortfarande, alltså. Det är fan är mig helt sanslöst. Gnälltim. Nu kör jag en four wheelie. Oh! Jävlar vad du... Du har livsfarligt. Det är ju nu man vill bara komma bakom Tim och gassa upp i rasshål. Typ så här. Att man liksom gör så här. Nej. Nej! Snöskedor på asfalt. Det känns ju onödigt. Nej! Oj! Nej, jag sprängdes. Här kommer Meridian hos. Hallå du! Hallå du! Allio mamma! Allio jamma! Klarar jag den här landningen? Alltså då är jag djur alltså. Nej, jag klarar inte den. Jag är inte djur alltså. No good. Just Tim! Nej! Politbil! Ni måste flytta er! Ja, nu har jag snöskedjor på min bil trots att det är sommar! Ja, men det började ta vatt. Det är Tim! Tim! Njet! Lyssna! Där var shit! Nej, då där! Nej! Vilken käftsmäll du fick av Koffe! Aj! Nej! Nej! Au! Mary! Fuck you! Fuck you! Den var ju så jävelen lång den här bilen. Nej! Habba! Klumpig madoska jävel. Ja, det är bra Habba, jävla king. Skallen bara för att slå. Alltså jag börjar gråta snart.
Alltså jag börjar verkligen gränsa snart. Ursäkta, jag ska bara komma förbi här. Nej, jag blir så pryl! Aj, mitt på näsan! Men Snuffy, jag har inte gjort dig något. Ta inte ut din iska på mig! Timmark. Nu ska vi ge igen på dem, Snuffy. Ja. Fuck jävlar. Er alltså. Fuck er! Oj, nej. Sitter man fast här? Ja. Nej, oh, ditt jävla förbannade rötägg. Åh, nej. Det var väl tråkigt, Jakob. Men snälla, Snuffy! Åh, oh, nej. Var är han? Ut med han! Jag är helt bajslödig, Snuffy. Låt mig vara. Det kommer snart komma bajs om inte sluta. Jag bajsar ner mig. Det kommer snart komma en sex eller något. Men kör härifrån, era jävla förlorare! Det är ni som förlorar! Ja! Jag kör förbi dig, Jakob. Hur kan man vinna mot det som inte har något liv? Vilka jävla losers! Jag vill bara att det ska gå dåligt på skinnet. Vilka jävla losers! Två stycken bara står och backar och kör fram. Och täcker upp på sina egna miserabla liv. Oh, men vad fan är det frågan då? Men det är lugnt, jag klarar mig. Det är jävla liten robot, du kör det. Fan. Sen ringar man efter, kommer till och med samma hål som dig. Haha, strilla ut. Tack, måste jag sätta fast. Jag provar att köra med släp för första gången. Aj! Jävlar, du sprängde mig, din jävel. Nej, men vad fan! Skicka ner kock nu, skicka ner Alfa nu. Han leder så jävla stort, skicka ner Alfa. Nej, det är... Abba där, bara försvann ner i vattnet. Nej! Nej! Snuffy är ju inte här för att skaffa vänner. Snuffy bara, jag bor redan så långt bort, det är inte lönt. Uff. Nej, det hade inte laddats upp! Oj, jag klarar mig. Helvete! Ska alla köra den här lilla efterblivna bilen nu? Nej, jag kunde inte hoppa med min lilla hoppbil. Nej, jag trillar på vatten också och jag dör och jag inte får... Oh, fy fan, vilken känslomässig... Det grinds my gears. Mamma! Är det som är stridsvagn? Nej, det är stridsvagn. Om du inte gillar att prenumerera, skriv hatkommentar till Bäret och Snuffy. Skriv hat mot Amerika. Skriv hat mot Amerika. Mm.